Sandero har ett bagageutrymme med justerbart lastgolv, vilket kan ställas in på två höjder. Du kan använda det för att anpassa storleken på bagageutrymmets volym så att det passar dina lastbehov. I den här positionen får du ett helt platt golv med ett separat förvaringsfack. Genom att placera golvet i nedre position får du största möjliga lastvolym.